What's up hörni? Allt var alltid fett bra med er. Idag hänger vi. Precis loggat in i GTA och plockat ut min... Oh my lord, ge mig en sekund. Lady guy, jag vill chilla. Jag tror vi ska göra så här, okej? Okay? Vad brukar jag ha? Typ på två? Här? Och typ så där. Oh my lord, god morgon alltså. Mina hörlurar sprängdes där så att allt är fett bra med mig nu. Tja! Okej. Det vi ska göra idag är att vi ska plocka ut en ny bil. Jag är inte såhär, alltså jag har köpt typ 5000 miljoner bilar i GTA, så att jag är liksom så här. Jag är inte världens hype på att köpa bilar längre. Men den här sjuka bilen, jag såg en bild på den och jag bara, vi måste pimpa den. För den såg fet ut, alltså den såg riktigt fet ut. Vad är vi ska, Arena Workshop, just alltså jag glömde bort. Jag kommer ihåg förut när jag hade, mitt största problem med GTA förut var att jag inte hade nog med plats för mina bilar. Alltså jag hade för många bilar i GTA och jag hade för lite garage. För det gick inte att köpa fler än man hade liksom. Så jag hade fullsmockat i alla ställen. Nu har jag nog typ 100 garage, men problemet är att man inte har råd att fylla upp dem med bilar. För det finns, dels för att man bilar så blir det så mycket dyrare. Alltså förut var den dyraste bilen man kunde köpa liksom en mille. Nu är det typ den billigaste bilen man kan köpa en mille. Det är sjukt alltså, det är sjukt. Det hänger i alla fall här i GTA, jag är fett taggad. Och som sagt så ska vi pimpa den här... Jag vet inte vad den heter. Jag spelar inte så stor roll heller. Det som spelar roll är hur den ser ut när den är pimpad. Och den släpptes för alltså typ så här några dagar sedan. Ett litet tag sedan. Men den såg riktigt fet ut så jag tänker därför ska pimpa den. Vad är det för lobby vi är inne i? Vi är inne i en lobby med 6 pers. Okej, vi byter. Let's go. Det är att vi kommer in i en ny lobby istället. Och så är det bara största kaoset någonsin i chatten. Alltså, vad händer med GTA? Oh my lord. Okej, vi drar. Jag börjar ångra valet av mina lampor lite med de här gula lamporna vi köpte i förra avsnittet. Gula lampor i GTA är inte det bästa. De är skitfult. Men det ser fett ut på bilen. Det matchar ju alltså. Någon som kommenterar förresten att den här AMG:n att den inte har målsvingedörrar i verkligheten. Det är så här fett sad. Alltså det är fett sorgligt. Har man en bil som ser ut så här, då ska de ha målsvingedörrar. Nu vet jag att det här är inte SLS:en liksom, det är en sån här AMG, men... De hade ju lätt kunnat slänga in ett par målsvingedörrar på den här. Utan tvekan. Och det är typ samma sak med Lamborghini. Alltså typ Huracan, den har inte målsvingedörrar. De bilarna som Lamborghini som har målsvingedörrar, det är väl... Har inte jag några... Jag ber. Inventory. Ammo. Throwables. Sticky bomb. Sådär. Men typ så här, Huracan har inte målsvingedörrar. Gallardo har inte heller det. Vilka är det som har det? Det är typ Aventador och... Murcielago. Jag tror det. Och Gallardo har alltid haft det för sig. Men det känns som så här, för mig, alltid när jag var lite, bara varenda Lamborghini någonsin har ju målsvingedörrar. Det är så det är typ. Men så är det verkligen inte. Okej, du kompis. Sådär. Nice. Jag vill bara dubbelkolla så att... Nej, jag glömde bort vilken knapptryck man kommer spränga. Är det G eller? Ja, det var det. Det var det helt klart. Det var helt klart G. Nu vet jag. Nu vet jag helt klart alltså. Jäklar. Vart är alla GTA? Jag håller på att åka ut och vänta på min bil. Men den dött. En helikopter? Ska vi åka tillbaka och skjutsa snubben? Vi kan... Oh, goody. Okej, vi är stackare skjuts. Det här kändes hemskt. Vi kommer tillbaka och skjutsa. Förlåt. Jag vill inte ha någon bråka med GTA. Men det är bara så här... Hallå, kompis. Jag förstår helt ifall du dödar mig. Du kan få skjuts annars. Jag förstår helt ifall du dödar mig. Men gör det helst inte. Jag vet inte, han hade gratis läge. Alltså, jag försökte. Du fattar vad jag menar. Det har varit väldigt stelt. Alltså, vår relation till den snubben har varit väldigt stelt. Den har varit så här. Jag har typ kastat en granat på dem. Han har stannat upp. Jag har stått och ska hämta upp honom. Han har börjat stå lite stelt och skjuta. Är det här någon? Okej. Alla är passiva. Ja. Annars då? Hur är livet? Hon är bra. Bilen går bra. Ja, mina vänner, vi har besök alltså. Vi har besök. Där hade vi den. Alltså, vad hände med GTA? Alltså, jag spelar gamla GTA. Jag åker runt med snodda bilar och kastar sticky bombs liksom. Kommer någon med en motorcykel och fly? Alltså, jag lovar. Alltså, GTA, jag bara så här, försöker ha det kul. Man försöker göra roliga saker. Vad händer? Kaos alltså. Har min bil på väg eller vart? Någon som vet vart den är. Jag ringde in en It's on the way och sen så blev vi på med en motorcykel. Jag ser den. Nu, alltså, jag gråter inte över att jag dog. Det är inte det. Det är bara så här. Jag hade så gärna hellre dött på ett annat sätt än att bli sprängd av en atomsökare än en motorcykel.
Det är det alltså. Okej, jag får väl ringa in min bil igen alltså. Den kom inte. Jag tror den förstördes av bomben. Det är kul att man... För det är så här... Oh, jag tror det var en sån här radiosyn bil. Jag bara, nu dör vi. Men det var... det var den jäkla Vespa-snubba alltså. Åh, oh, shit. Men det är så här, lösningen på de här raketerna och sånt. Det åker runt så här bepansrade bilar. Det är så jävla tråkigt. Okej, jag ber langaren om 54 sekunder. Lite hissmusik så tar jag sett de här skillnaden. Okej, framme har vi bilen. Men hörni, jag tror det är dags för oss att börja hoppa in i lite mer GTA-mods alltså, på riktigt. Jag tror framförallt 5M. Jag har varit lite väntande med det för att det har varit så mycket så här DLC till GTA och allting, men jag tror det är dags alltså. Jag gillar verkligen vanliga GTA och jag har älskat det så länge, men det är inte vad det var förut alltså, det är det inte. Det är så här. Jag vet inte, det är bara så jäkla dött. Det är så stelt, det är så kallt. Vad är det? Ja, det är bara så enda folk är bara sitter och bråkar liksom och flyger ut i motorcyklar och... Jag menar, jag vill bara åka runt och ha kul. Jag vill mucka med folk, att folk muckar med mig. Jag vill bara ha det nice. Och sen vill jag pimpa bilar också, men det är så jäkla dyrt. Hur mycket har jag? 11 mil av det för sig. Bumpers, okej, nu ska vi köra. Nu är jag taggad. Det här är Chuli Peter den. Jag vet ingenting om den förutom att det där ser ju rätt fett ut. Vill man ha det eller? Är det busigt att sätta på den? Ska vi nöja oss med den här till att börja med? Sportslipper, splitter. Vi börjar med den. Och sen painted rear bumper, vi kan ha när vi har kvar. Engine, vad händer med er? Avgåsrör, gör sån fett avgåsrör. På sidan. Åh, kolla, snyggt. Sånt där gillar jag alltså. Man ska ha fet avgåsrör på sidan. Det är nice. Bomber behöver vi inte ha. Motorhuven, vad kör vi på här då? Ge mig något sånt här, fast typ. Ni fattar, något sånt här är jag ute efter. Fast inte ens så ful. Kanske något sånt där. Åh, jäklar. Åh, det blir bara ännu fulare alltså. Ska vi eller? Ska vi bara få att det är så jäkla ful? Eller ska vi köra det här? Är det mer safe eller? Den där, vi kör. Ja, vi kör den. Vi kan inte... Eller den. Ja, jag vet inte. Det är så fult alltså. Det här var ju sjukt. Den var ju sjuk. Okej, det här blir ju en muskelbil utan dess like. Kan vi inte sätta på såna här färgade lampor? Okej, classic stripes. Vi har... det kan göra så lite Dukes of Hazzard känsla alltså. Vad är vi ute efter? Vad är det? The bad, the ugly. Okej. Badger, Los Santos Knights, taxibil är vi inte ute efter. Alltså jag vet inte, vi kanske kör typ... Du kör sån här Classic Stripes Black. Nej, men det är så jävla fult alltså. Vart har vi svart? Där, yellow and black. Så, respray. Jag tänker vi kör typ gul, orange. För att det är typ den fetaste färgen man kan ha på gamla muskelbilar. Eller någon sån här schysst grön också. Men vi kör lite gult alltså. Eller orange är så jävla fint dock. Nej, vi kör gult. Klappat och klart, den andra också vill man också ha gul va? Eller vill man ha svart? Eller just det, GTA har inte fixat så att inte den blöder igenom va? För kolla, nu blöder skiten igenom, eller hur? Alltså, vi har haft GTA i 5 år, men det är fortfarande inte fixat. Alltså, ni ser, det är ju orange, det är bara svart. Inte orange, men vi kan göra så här. Classic. Vi tar classic gul istället. Vart har vi den? Den har vi R. Okej, så där. Och sen andra secondary matt svart. Nu funkar, alltså ser ni skillnaden? Alltså det här spelet, jag stör mig så mycket på det. Men nu får vi ska... Eller det där var inte så snyggt. Åh, jag vet inte vad jag håller på med. Åh, shit. Vad mer kan vi göra? Vi kan ha lip spoilers, ducktail spoiler, driftwing. Alltså det här, jag gillar den här spoilern. Den var fet. Det är ju verkligen mördarbil vi är ute efter nu. Utan tvekan. Vi tar på den brutalaste sådär. Okej, det här är inte... Det här handlar inte om att vara snygg. Okej, det här handlar om att se brutal ut. Det är det vi är ute efter här, right? Och det har vi nog lyckats med, så jag vill säga. Det här ser helt sjukt ut. Satan alltså, vänta han är, åh nej, kör, det här känns konstigt, åh nej, förlåt, kör bara, jag vill inte vara kvar här, det där känns konstigt alltså, det är någonting, åh nej. Hoppa ut ur bilen, han är ute efter oss alltså. Alltså kolla så stick han! Come back dude! Angry ass man! Kom tillbaks mannen! Kom tillbaks, kolla han stack, alltså det är så tråkigt. Han står där i bakhåll och så sticker han. Han är borta på Bahamas nu alltså. Kolla på honom. Alltså den här snubben. Kolla vart igen. Han är borta, han sticker alltså. Han sticker. Och nu kommer han tillbaks, så fort vi sitter i bilen, då kommer han tillbaks för att han har sitt autolock alltså. Han är där uppe och flyger. Alltså det här är så tråkigt. Spelar folk i att jag var så här alltså. Tja mannen, var kom han ifrån? Kan jag låna en motorcykel? Jag ber, kan jag få låna den?
det kan jag. Och vi fyra dörrar på bilen. Där försvann han. Hur skjuter man ens ner de här små bilarna? Jaha, måste man vänta till rött? Kan man inte ha några flares? Vad ska man göra med de här tråkiga flygande motorcyklarna alltså? Det är skittråkigt. Alltså de suger ju. För jag kommer inte ihåg hur man förut, var det? Jag sköt aldrig ner såna här motorcyklar förut när de kom. Det var alltid Knugen som löste det. Alltså det var Knugen som var min motorcykel. Knugen och Sweot, det är de som löste motorcyklar alltså. Motorcycle Club. Request Bike va? Return Vehicle to Storage, sådär. Vilken heter, vad heter? Jag kommer inte så. Oppressor Mark 2 va? Sådär. Okej, nu går vi jag efter. Jag antar att vi gör så här som man brukar. Det är så här man brukar göra va? Eller? Vi har den här, det här är nio, som har den gamla som har nio. Jag kommer inte så någon flyger. Har vi, där är vi missiler. Vart är lila snubben nu då? Han är här borta. Hur boostar man? Jag kommer inte ihåg. X, där. Okej. Alltså ni fattar, alltså de är mot, jag tycker de är motsidan så jävla tråkiga. Alltså jag fattar inte varför de släppte den till dessutom. De förstör ju spelet alltså. Just det, man måste vara på marken för att få boost va? Kan vi göra så här då? Vänta vår grupp här. Kan vi komma upp lite mer? Jag körde aldrig riktigt en nio mot, så kan det vara en gamla jag körde i så fall. Var någon som... En in i sitt hus. Gick han in i sitt hus? Alltså jag hatar GTA ibland. Alltså jag hatar GTA ibland på riktigt. Alltså det här spelet. Det här spelet alltså. För grejen i början så var det så här. Jag var lite så här socialt experiment i början. Alltså kolla, sitter han in i sitt hus nu? Jag ska stå och chilla lite tag. Men alltså i början jag säger jag la en stick i bomb på hans bil. Så här, man vill se hur han reagerar, man vill se vad som händer. Det är lite spännande. Ni fattar. Sen efter det så här, jag åker jag tillbaka och ska ge honom skjuts. Han är inte intresserad. Han börjar skjuta på mig. Han är inte jättebra som ni ser. Men sen liksom, vad händer nu? Alltså vad är det vi är med om? Vad är det här för skit? Han kommer tillbaka med en jäkla flyande motorcykel som missilspammaren. För att sen liksom... Alltså det här är ju astråkigt på riktigt. Jag väntar lite till alltså. Kom igen. Jag hoppas han kommer ut alltså. Nej men jag tycker verkligen de här motorcyklarna är... Jag tycker de är skittråkiga. Alltså det är såhär, de förstör mer än vad de lägger till. Alltså de är nice för typ missions. Men de är ju för bra va? Alltså rent ut sagt för bra. Det är det. Kan vi hoppa av den här då? Vi har väl såna här. Visst hade vi proximity? Där har vi en proximity. Kom jag etta på eventet? Stolen cars. Ja, men nice. Kolla, borta en till. Jag vet inte om han rosa i tasken och kan åka bara runt med. Det ser inte förvåna mig ifall det är typ hans polare eller något som är på väg. För ni ser att han är pausad på kartan här. Så jag fattar att vi står och håller bakhåll på honom. Kommer jag gå på mina egen mina nu? Den kommer inte sprängas. Vi måste lägga den lite längre fram. Vänta. Han lämnade. Alltså det är så tråkigt. Det här spelet alltså. Det är så tråkigt. Det är så tråkigt. Man kan inte ens få sin hem va? Man kan inte ens få BMW X5 här över någon snubbe. Vad är det här för vapen? Vad är det alien-vapnet vi har? Är den bra? Jag kommer inte ihåg. Blästar vi honom med någon som vet? Alltså det spelar inte egentligen jättestor roll för vi står bredvid en flygande motorcykel så vi kan åka iväg och blästa honom på en sekund. Han gick nu förberedd. Okej, let's go. Let's go. Missiler. Nej, en till flygande motorcykel. Kolla, flygande motorcykel GTA. Alltså det... Hur skjuter man? Jag kommer inte ihåg. Jag vet inte vilka knappar det är. Är det inte space eller? Kom igen. Nej, det är inte. Det är den här knappen. Har man inte en lock på den? Inte för att det kanske spelar så stor roll, men... Åh! Vad dog vi av? Vad var det där? Vad hände där? Det var någon som såg. Det var en flygplan. Var det passiv mot? Hoppade han ur sitt flygplan så att vi fick hans flygplan på oss. Och han var i passive mode. Vad hände man? Vad hände där alltså? Vad var det där för sjukt? Jag vet inte ens vad som håller. Jag vet inte, jag ser en röd bil på kartan. Jag var såhär. Jag efter den. Det är ute efter nu. Här var det missiler. Hur? Men, alltså. Hur ska man köra den här? Jag vet inte, jag styr med typ musen. Jag styr med... Jag försöker köra, det är skitsvårt. Nej, jag vet inte. Hur åker man ner? Där. Där fick jag. Nightclub vehicle. Okej, där var ju taskigt alltså. Var det där snällt att det gjorde sådär?
Av Nightclub Paradise. Ah, okej, okay. min nattklubb blev mer poppis alltså. Ja, ah, men det är ju nice. Nu körde jag aldrig Nightclub DLC, för den var ju sämst alltså. Nattklubbs DLC var ju kul i typ 2 dagar, sen var det skittråkigt. Riktigt. Var det då de släppte den här biken, eller hur? Jag vet inte om man fortfarande kan göra den här boosten om jag gör så här, men... Ah, nej, men hörni, nästa avsnitt alltså. Jag tror nästa avsnitt så blir det att vi kör lite, då kör vi lite roleplay. Jag tror det är dags för det. För jag känner att jag vet inte riktigt vad vi ska göra i vanliga GTA. Alltså. It's time, mina vänner. It's time. Förhoppningsvis har de inte så jättemycket av flygande motorcyklar i förhoppningsvis har de inte mycket flygande motorcyklar i roleplay. Åh, oh, nej, Calcutta hör ner och hoppade in i passive mode alltså. Dr. Bombay kom tillbaks. Det kör man alltså. Är de inte i passive mode så är de i flygande bike liksom. Det är ju såhär de 2 valen man har att välja på. Ni fattar vad jag menar. Kina kompis. Man kan ju flyga i botcykel från andra sidan stan. Det är så jävla konstigt. Åh, oh, shit. Hur kör det? Vänta, nya bilen är fett fet. Jag tycker den är skitsnygg. Det var kul att bara kaosa runt lite här då. Det, alltså jag kan hjälpa dig för det. Bara lägg den här minan där så att jag skjuter. Jag vet inte vart den. Eller jag gör såhär, kompis, jag fixar det. Jag löser det. Jag löste det. Där ser det blir bra. Hur kör det? Tusen tack för att ni kollar på avsnittet. Vi syns nästa. Ciao.